Vi vet att människor är drivna. Det är viktigt för oss att stå upp för din frihet att kämpa för vad du tror på. Det tycker vi i Piratpartiet är grunden för en demokrati. Internet ska vara en arena där vi kan organisera oss fritt för att skapa det samhälle vi vill se. Piratpartiet vill skapa ett samhälle baserat på deltagande, frihet och demokrati. Vi vill frigöra kunskap, främja kulturskapande och skydda ditt privatliv. Rösta på Piratpartiet den 26 maj.